doktor Mikael, så tror jag att det är dags för några journalgrodor, eller hur? Ja, det är ju det. Jag tycker det är lite kul. Alltså, väldigt kort. Journalgrodor är ju, det är lag på att man ska föra journal så vi vet vad vi har sagt och vad, vilken diagnos folk har. Och när man skriver ner det där så kan det, eller dikterar, så kan det ibland bli lite tokigt. Och då kallas det för en journalgroda. Och det var ju mycket mat och sånt här förut. Så att då stod det så här i journalen. Mat får han från sonen som ligger infryst. och det liksom, ja, patienten tål inte ost, mjölk eller smör eller modern och en bror. Idag till lunch får patienten akuta diarréer. Så att det är lite sådär. Och sen är det ju väldigt tråkigt om man är allergisk mot, patienten är allergisk mot både Tim och Tej. Tim och Tej. Eller bandet Tim och Tej. Ja, vi får ta fler journalgrodor sen, doktor Mikael.